När du hör ordet matematik, vad tänker du på då? Vad tycker du själv om matte? Ja, så. Så det är. Stor suck. Nej, jag tycker inte om det alls. Idag slutar nästan var tionde elev nian utan betyg i matte. Och bristande kunskaper på grundskolan följer med upp på gymnasiet. Där blir i snitt 4% av de som får ett slutbetyg icke godkända på den grundläggande mattekursen. Och särskilt stora är problemen på yrkesprogrammen. På Jakobsskolan i Hässleholm i Skåne så var förra året var sjätte elev icke godkänd i matte. Hur tror du att du kan bli bättre på matte? Det är bara för den hjälp man behöver och kunna göra läxorna och det. Fungerar det att få hjälp hemma idag? Alltså, man frågar inte så ofta för att föräldrarna har ju inte haft samma matte som vi gör nu. Samma uträkningar och sånt. Men just att få hjälp hemma är viktigt. Det tycker matteläraren Torgny Johansson. Lika bra som de gör när de har lär dem läsa och så med böcker och så. Så vill jag föra in samtalet i hemmet. Men eleverna har ju matteundervisning i skolan. Räcker inte det? Det räcker inte. Utan vi måste vara, matematiska samtalet måste pågå hemma också. Och för att nå dit så började han förra året erbjuda familjematematik på skolan. Metoden går ut på att avdramatisera ämnet matematik och att lära elevernas föräldrar hur dagens undervisning ser ut och hur de bäst kan hjälpa sina barn med matten. Jag är här för att min dotter Natasha inte är så bra till matte. Och det matte de har, det förstår jag mig inte så mycket på. Hur verkar det än så länge? Ja, det är väl som vanligt än så länge. Eller? Vad betyder det? Jag fattar inte så mycket. Så. Vad har du för förhoppningar då? Jo, att man ska kunna få upp ögonen lite och kunna hjälpa dem på ett bra sätt. Så man själv förstår vad det handlar om. Vad hoppas du uppnå med det här? Ja, naturligtvis så vill jag ju bättra på att alla ska ha G, godkänt i matematik. Men sen vill jag också sprida det här att man börjar tidigt i förskolan och i grundskolan. Att man har de här träffarna ute i kommunerna. För det har vi ju nytta av, vi som jobbar på gymnasiet. Vad har du för mål med att gå här? Att jag får godkänt i matte. Det är absolut viktigast för mig.